Om vi börjar med arbetsmarknaden i Stockholm och Södertälje så har ju Södertäljes arbetslöshet haft en oerhört positiv utveckling. Vi är nere i historiskt låga siffror nu. Så det går fantastiskt bra för företagen i Södertälje och för de arbetssökande får man säga. Ja. Det som fortfarande är kvar att jobba med för Arbetsförmedlingen och alla samarbetspartners skulle jag väl säga, det är den grupp av människor som står ganska långt ifrån arbetsmarknaden, har en låg utbildning och har varit borta från yrkeslivet ganska länge. Och här krävs det att både Arbetsförmedling, kommun och alla goda krafter i samhället hjälper till för att lyfta de här människorna så de får chansen på arbetsmarknaden.